Vad var det för dig just då? Beskriv vad som fick dig i så fall att känna dig trygg. Nej, det var väl att mina föräldrar fanns där om jag behövde dem. Ja. Och att jag liksom växte upp i en sorts självklarhet. Att jag var en del av en familj och att saker skulle gå bra och sådär då. Och det tror jag präglar en människa väldigt mycket, de här, var man kommer ifrån. Ja. Var det någonting som du tänkte på då, när du växte upp, att du hade det där? Eller? Nej, då var det bara givet. Ja, det finns en historia kan man säga. För att när vi flyttade runt mycket, då var jag rätt utsatt ibland. Så man kom till en ny skola, pratade fel dialekt, man bara damp ner på skolgården där. Ibland var jag nog lite mobbad också, fick slåss liksom och sådär. Jämfört med många andra råkar ut för så var det mycket mindre. Så varför, vad hade de att mobba dig för? Ja, men det var väl att man var annorlunda. Det räckte väl på skolgården. På vad sätt? Att man pratade fel dialekt, att man kanske inte var klädd som andra eller vad det var för någonting då. Och den där erfarenheten, den satte sig, som jag tror det gör hos barn som är med och sånt, det satte sig ganska djupt. Och jag tror att en del av min identifikation med utsatthet kommer ifrån den där erfarenheten. Ja. Så att jag var väldigt allvarlig som barn. Ja. Och jag har haft som mål att bli mindre allvarlig. Ja. Busa lite. Ja, och tillåta mig själv att njuta av stunden. Och göra det. Man behöver inte vara så duktig i allt. Liksom och så där. Man är människa också. Så att om jag förstår rätt, när du växte upp och var i den här miljön och i familjen och kände att fokus inte var på dig hela tiden. Mm. Och så hade du din dyslexi. Mm. Så kompenserade du en del genom att vara duktig och extra bra på vissa saker och då sånt som hade med samhälle och sånt. Ja, det där ledde dit. Och jag tror också att den här erfarenheten att vara lite utsatt gjorde att jag blev ännu mer så att jag liksom känslomässigt engagerade i att människor har väldigt olika villkor. Och faran delade in oss i grupper. A, B och C. De som var smarta, medelmåttiga och som inte hängde med. Det var ju liksom en stenhård nivågruppering som jag minns från årskurs 2. Mm. Och det där, det tror jag präglar människor väldigt mycket. Att man liksom inordnade i sitt fack. Du får veta att du kan eller du kan inte väldigt tidigt. Och för mig är det väldigt, jag tycker inte att man ska behandla barn så. Jag tycker man ska se barns möjligheter och inte dela upp dem så där tidigt. Och för mig är det också viktigt i syn på utbildning. Man ska ge alla barn en chans. Även strulpellarna ska ha en chans och dyslektikerna och vilka de nu är. För de blir bra de också, bara de får den här chansen. Vad tyckte mamma och pappa när det kom en 13-åring med röda flaggor? Nej, de var rätt främmande för det. Det var de. Men de har alltid liksom respekterat mitt vägval. Och jag tror att med tiden, och med tiden också att jag lärde mig mer och sånt där, så närmar vi oss varandra på något sätt. Ja, jag tror att det är ett samhälle där vi tar lika ansvar för familj och barn. Där vi har samma möjligheter att tjäna pengar. Idag är det väldigt ojämlikt. Där vi har lika makt. Då kommer vi att förändra relationen mellan män och kvinnor så att den blir mer jämlik. Och det kommer framförallt innebära, kan man säga, en frigörelse därför att kvinnor har haft en underordnad position historiskt i vårt samhälle och fortfarande har det. Och jag vill inte att det ska vara så. Jag tycker att det ska ändras. Jag vill att min son och min dotter, jag är tvillingar som är lika gamla, de ska växa upp med samma möjligheter. Jag vill inte att de ska tryckas på olika roller, olika maktrelationer, utan att de ska vara verkligt jämlika. Och så är det inte idag i vårt samhälle. Och det är lika mycket som jag är socialist, så är jag därför feminist, vill ändra på det.